Nu är det kris i programmet. Jag kör ett riff snabbt. Det är inget riff. Piano är ingen riff egentligen. Nej, det är ingen riff. Piano är inget riff. Nej, det är ett intro. Intro-tävling. Mauro. Bridge over troubled water. Samma. Let it be. Bra! Ah. Det är samma låt. Nej. Det är jättelika. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Okay. Let it be. Let it be, let it be, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Yeah. Jerry Lewis, snabb.